allihopa! I den här videon vill jag prata om Squid Game. Squid Game är en serie. Det är en sydkoreansk tv-serie. En serie betyder att det är många avsnitt. Den innehåller 9 avsnitt. Ett avsnitt, många avsnitt. Den här tv-serien är mycket populär. Den är mycket populär. Den handlar om 456 personer som har stora ekonomiska skulder. De har stora ekonomiska skulder. De har lånat mycket pengar. Nu måste de betala tillbaka. De har stora ekonomiska skulder. De spelar barnspel för att vinna pengar. De spelar barnspel med livshotande konsekvenser. De som förlorar, de dödas. Livshotande konsekvenser. Spelarna, de som spelar, de har gröna overaller. Vakterna, de som vaktar, de har rosa overaller. Vakterna är maskerade. Maskerade betyder att de har mask på sig. En person är maskerad. Flera personer är maskerade. Filmen är mycket våldsam. I filmen visar man våld och blod. Den här filmen har åldersgräns. Åldersgränsen är 16 år. Barn upp till 16 år får inte titta på den här filmen. Många föräldrar är oroliga. Barn får absolut inte titta på den här filmen. Har du själv sett den här filmen? Vad tycker du om den? Skriv i kommentarer. Tack så jättemycket för att du har tittat. Vi ses i nästa video. Hej då!